uppgift nummer 21 då. Är följande påstående korrekta? Motivera dina svar. Ska vi titta på A. F av x är lika med 3 i upphöjt till x. Här är en primitiv funktion till f av x är lika med e upphöjt till 3x. Så det betyder att om jag har f prim x, det skulle vara samma sak som f av x. Så om jag ska derivera den här f prim x då har jag 3e upphöjt till x som är inte lika med e upphöjt till 3x. Så svaret är nej. Falsk. B. Grafen till f av x är lika med x upphöjt till 3 plus a. X har tre olika nollställen. Konstanten a är mindre eller lika med 0. Så vi kan prova när a är mindre än 0. Så vi har ju negativ. Okej. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Addera med negativ a. Alltså mindre än 0. X. Så har vi. Om vi. Faktoriserar den. Så vi har vi x som är gemensam faktor. Så har vi x upphöjt till 2. Så drar med a. Det här är 2. Så drar med a. Som ni ser där. Om det är gemensam, om det är nollställe, det ska vara lika med 0. Så om vi gör x multiplicerar med x upphöjt till 2 minus a är lika med 0. Så har vi den första, x av 1 är lika med 0. Den här nu då. Och där har vi x upphöjt till 2 minus a är lika med 0. Om vi adderar båda led med a, så x upphöjt till 2 är lika med a. Och tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ roten ur a. Så har vi x sub 2 är roten ur a. Och x sub 3 är negativ roten ur a. Och då har vi tre olika tillfällen. Är nollställen. Det svaret är ja. Men vi ska testa också när a är lika med 0. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Addera med 0 multiplicerar med x som ger bara x upphöjt till 3. Om x upphöjt till 3 är lika med 0, därför det är nollställe, så tar vi roten ur av den, så har vi x är lika med 0. Så vi har bara en rot. Så svaret här är, nej inte ja. Svaret här är, nej. Så jag skulle skriva i min svar är ja om a är mindre än 0. Nej om a är lika med 0.